Våra minnen finns utspridda över hela hjärnan, till exempel vårt minne av glass, själva ordet glass, smaken, lukten, känslan, glassens utseende. Alla dessa fragment, bitar, bildar tillsammans minnesbilden av glass. Vi kan använda alla våra sinnen, syn, hörsel, lukt, smak och känsel till att skapa nya minnen. Ju fler sinnen som aktiveras, används desto lättare brukar det vara att plocka fram minnet senare. För varje sak vi lär oss, ingen skillnad om det är ett ord på ett främmande språk, multiplikationstabeller eller att spela ett nytt instrument, skapas nya synapser, kopplingar, mellan neuronerna. Visste du att en neuron kan ha flera tusen synapser där den kommunicerar, pratar med andra neuroner? Ju fler synapser, desto lättare är det för dig att plocka fram minnen och att lära dig någonting nytt, som sen i sin tur skapar ännu fler synapser. Men synapserna kan försvinna om man inte använder dem genom att till exempel repetera det man lärt sig. Tänk dig en stig i en skog. Så länge den används finns den. Om ingen går längs stigen växer den igen och försvinner. På samma sätt fungerar synapserna, stigarna till dina minnen. Om det inte används försvinner det. I nästa avsnitt får du lära dig mer om en låda som håller hippocampus sysselsatt hela tiden.